Oh, no, wir verliebt. Hej YouTube, hoppas allt är bra och välkomna ska ni vara till min kanal. När jag sitter och spelar med mina syskon och även med andra för den delen så brukar jag ha inspelning igång just för att kunna under ett senare tillfälle plocka ut de där små godbitarna som kan vara värda att lägga upp på YouTube. Phasmophobia är ju ett spel som jag spelat extremt mycket och det här klippet, den här lilla godbiten, kommer från oktober 2021. Och i det här spelet så har det precis varit en uppdatering utav spelet med delar som inte någon av oss är förberedd, allra minst jag. Vilket bjuder på en del utav jumpscares men också även väldigt många ansiktsuttryck när spöket väljer att jaga. Men detta väcker också väldigt mycket av den här broderliga kärleken. Den kärleken som bara en bror kan ha när han vill skoja med sina syskon. Är det så att du tycker det här är bra så klicka på tummen upp. Är det så att du inte tycker om den, klicka på tummen ner. Oavsett så kommer jag bli glad och tacksam för att du gör det här. Och är det så att du vill veta mer om vad jag gör och även kanske när jag även streamar live på YouTube. Ja, men klicka på subscribe-knappen och på klockan där. Så kommer du få information när jag lägger upp nya grejer. Men jag tycker faktiskt att vi kör igång det här. Och samtidigt vill jag påminna om en sak. Kärlek och respekt till alla dina närmsta. Glöm inte det. Ha det bäst. Tja! Ja, men startar du så kan du ge mig nummer sen. Ja, okej. Vad är det här för någonting? Vad mörkt här var. Ja. Koden är... Det är samma sak. Det var ju ett skelett! Damn! Vad coolt det här ser ut. Alldeles rött. Förlåt. Vad har du för kod? Så, då droppar jag med på Discord. Hör du mig? Ja. Hör du mig? Ja, men... Jag får till och med sänka dig. Får jag titta dig i ansiktet? Får jag titta dig i ansiktet? Åh, herregud! Vilken mask du har på dig! Coolt! Ja, du har också en mask. Ja, coolt. Vad var detta? Ja, nej, jag kom precis in som sagt. Jag håller på att kolla lite grann. Åh, här var ett halvt... uppätet kors. Parabol. Parabol. Röd lampa. Ja, men det är ju den där... har den alltid varit där? Efter... När allting blev uppgraderat så flyttades den dit. Jaha. Det har inte jag tänkt på. Har du varit och kikat på... Ska se, det är en öppen dörr här borta också. Nu ska vi se. Ja, jag kommer. Jag kan inte tända ljuset eller lampan? Nej, tyvärr inte. Jag ser ju ingenting. Hey! Nej! Oh, herre jävlar! Oh, mother! Fy fan, vad rädd jag blev! Manna sköt nästan ner sig igår. Fy fan, vad rädd jag blev! Fuck me, alltså!
Hon är borta nu! Ibland så händer, jag vet inte om det händer en gång eller om det händer fler gånger. Åh, herre jävla vad rädd jag blev. Och så är det ett skelett i ena skåpet också här. Ja, den såg jag. När jag var i min egen, när jag precis hade kommit in så öppnade jag den. Och så bara, shit, hon är så för nu. Då måste det förra imiterat någonting annat eftersom vi inte fick upp Wraith. Mm. Ja, någonting måste det vara. Någonting annorlunda var det i alla fall. William Garcia. William. No report this time. Be careful. You're going in blind. Be careful. You're going in blind. Ja, i stort sett. Proppskåpet är i källaren. Jag sticker och tar det. Pumpkins. Vem var katten? Är detta Nightmare också? Nej, det här är professional. Men alltså, de har ju stoppat lådor i våra gömställen. Ja. Ju högre svårighetsgrad, desto mindre ställen finns det att gömma sig på. Mm. Så det är de enda ställena som vi antagligen kommer att ha helt fritt fram, det är på amatör. Ja, garderoberna till vänster så finns ju, går det inte komma in i. Nej. En toalettdörr var öppen här. Frågan är om det var slumpmässigt det också. Är du här? Det är dimmigt här banan också. Ja, det känns dimmigt här inne också. Ja, det är det. Men det verkar inte vara volumetric lighting i alla fall, för då blir det jätterimmigt. Här borde man kunna gömma sig. Det kanske är också för svårighetsgraden att det är mindre grejer på köksbordet. Fast det är för sig. Det gillar jag ju inte. Nej, de kanske har tagit bort lite grejer. Are you here? Ja. Det går att gömma sig i vad heter garaget? Ben! Ben! Häftigt. Jag lägger brädan vid ytterdörren. Jag tror jag gick förbi en gåsup. Ja, det gjorde jag. En liten gåsup i böket. En liten gåsup, eller sa du? Ja, en liten gåsup i böket. Can you move something? Är det fel? Can you move something? Where are you? Are you here? Can you give us a sign? Ja, jag slängde något. Ja, tre. Vad slängde den för något? Åh nej, jag kunde inte se det. Ja, jag är med F3 bara. Can you move something? EMFM! Ja, nice. Bobak eller Raichu? Antingen fingerprints eller dots. Ja, UV'n, jag kan springa runt med den. Jag hade en där inne. Nou, waar? Hoe weer ga? Vi har fingeravtryck. Nice.
Det är en obake. En obake are terrifying shapeshifters capable of taking on any many forms. When interacting with the environment, an obake would rarely leave a trace. Sometimes the ghost will shapeshift, leaving behind unique evidence. Okej, vi ska alltså få den att gå igenom salt. Vi ska, vi ska gå, komma ifrån en hunt och så ska vi få en bild på spöket. Det finns en kamera precis vid ingången har jag lagt. You walk on the salt. You walk in the salt. Ja, fingeravtryck har försvunnit nu. Där ja. Kolla, som fiddy-weedies. Här borta, här. Ja, oh, nu har vi följt. Jag bara släppte min ficklampa och bara drog. Ja. Jag bara gick! Och så vågar man inte prata heller. Inte det minsta. Okej, vi har två kvar. Och det är piller, hur ser det ut? Är det någon som har kamera på sig? Japp. Bra. Ta en pillerburk. Så. Jag tar en tändare och en smudge. Jag med. Det är ett åbäke. En oveja. Bake, obaka, oveja. Aveja. Är det en Barack Obama? Det är en Barack Obama. Kan man gömma sig här? Kan man gömma sig här? Kanske om du gör så här. Eller nej, det funkar inte hela vägen. Jag gömde mig bakom en dörr innan. Jag gömde mig här borta. Ja. Där borta inne i det lilla rummet där. Bakom dörren. Alla kommer jag. Jaha! Åh, vad härligt. Men jag vet inte om det funkar. Jag har ju bara att den var i närheten. Här borde gå. Ja, testa. Problemet är att gå en runt. Och hon ser dig. Se. Eller här bakom. Nej, det går inte. Hello. Where are you? Where are you? William Garcia. William Garcia. William Garcia, where are you? Get.
Where are you? Can you do something? Can you move something? Can you show yourself? Jag ser Ghost Orb med den här kameran. Okej. Okay. Med kameran kan man se Ghost Orb. Vad häftigt. Det visste inte jag att man kunde göra. Kan du slänga ner den? Kan du slänga ner den så jag får se? Man kan se Ghost Orb med den vanliga bildkameran. Yep. Nice. Jag märkte det nu. Va? Va? Nej. Den hantar, göm er! Hello? Where are you? What's your name? Can you tell me your name? William? Ja. Jag tror han stod för långt fram. Eller jag vet inte. Vi gömde oss båda här. Du lurar mig. Ja. Du lurar mig. Han lurar mig. Jag blev jagad men tydligen inte. Där kom en keps. William? Han var snabb. Spånade den här eller? Jag såg bara att den gick runt här och så började den på väg mot oss. Okej. Okay. William? Where are you, William? I got a smudge for you. William? Do you want to smell my smudge? William, I have a smudge for you. Oh. Spring ni nu den efter dig. Ta ni. Nej, men inte lita. Staskigt. Nej, så funkar inte smudgen. Vad jag tänkte. Vad tänkte du på? Ska vi försöka ta pillen eller? Ja, har vi några piller kvar? Jag vet inte. Råkade köra slut på smatchen också. Vi har bara en pille. Nej men ta du den. Ska vi se här. Jag för mig hade en kamera någonstans med en bild. Jag har med mig 2 stycken crucifix här nu. Yep. Vet jag inte om det finns någon mer kamera någonstans. Jag hade mannen på sin kamera. Det var nog den jag tog för att ta en bild på honom. Okej. Okay. Sen vet jag inte. Kanske ligger lite här och var. Jag ser inga fler kameror någonstans. Ja, oh, där käkar den på korset. Oh, mums. Jag flyger en hat. Can you show yourself? Nom, nom. Can you show yourself?
Where are you? Can you show yourself? Over here. Come on. Yay! Yeah! Jag brände den sista bilden, men jag lyckades inte få den. Okej, men då drar vi då. You sit. Ja, tack. Ja, men då ska vi se, vad var det vi hade nu då? Det var en Obake, var det va? Ja, men då kör vi. Tack för pengarna, brorsan! Det var snett av dig! Där vi! 3, 2, 1! Hurra! Hurra! Jag fick tillbaka pengarna jag förlorade innan. Ja, vi hade en kamera där och en kamera där. Obake! Jag blir lurad. Jag tänkte, traitor. Jag trodde det stod, antingen var det att du stod för långt. Jävlar, herre jävlar, jag var tillbaks. Hej! Nino is the traitor. Det är han som sa vi kan gömma oss där. Jag bara, ja, det är inget problem. Jag gömde mig där!